eskorterad från Köln med två JAS Gripen. En välkomstkyss på landningsbanan. Ja, Marcus Wandt har landat på svensk mark igen. Otroligt kul att vara tillbaka i Sverige. Att få representera Sverige och Europa på det här sättet på en sån här typ av uppdrag som innehåller så otroligt mycket olika aspekter. Allt från forskning till kommunikation till att prata med vuxna, med barn, med och flytta gränserna och vara med att verkligen att utveckla på det här sättet. Och också i en sån utmanande miljö som det har varit och i det tempot som vi har gjort det är helt fantastiskt. Så stolt att få ha gjort det här uppdraget och få komma hem och få ett så här varmt välkomnande är helt otroligt. Det var intressant att få känna, dels att känna, lära sig hur man manövrerar i tyngdlöshet med kroppen. Det går liksom inte att gå, man kan inte gå helt enkelt, utan man svävar ju runt. Och trycker man ifrån lite så åker man uppåt. Det måste jag säga, det gick fortare att lära sig än vad jag hade väntat mig. Det funkar väldigt bra för mig med tyngdlöshet överhuvudtaget. Någonting som däremot var förvånande var hur svårt det var att se saker som flöt i tyngdlöshet, svävade i tyngdlöshet. Små och även ganska stora objekt som kunde vara väldigt nära, där man kanske såg någon annan, så kom det någonting svävande igenom och så sa man att det var någonting precis framför dig. Och så ser man den personen bara, men vart då? Så man är 30 cm framför det, precis där. Och jag kände det flera gånger själv, att det är svårt att se det oväntat ibland vart saker hamnar. Och det går liksom inte att lägga från sig grej och se att den är kvar här, utan den kommer sväva iväg någonstans och gå ganska fort. Var det första du kom igen när du kliver in i ditt eget hem? Ja, det var en bra fråga. Jag tror jag kanske bara sätter mig i fåtöljen eller soffan och andas och bara försöker suga in att nu är jag hemma igen, för det var ett tag sedan.